hur kär är du egentligen? Hur kär är du egentligen? Efter barn? Ja, men snälla. Är ni gifta eller? Han har friat dig? Ja, han har friat. Hur dyr var ringen? Är du nöjd? Jag är jättenöjd. Var det han eller du som betalade för det? Men det var för fan han. Alltså han skulle aldrig tillåta. Okej, hur gick det till? Men vi ska inte prata om mig. Alltså vet du vad du försöker göra? När ska du fria? Nej, men när det är rätt, när det är dags. Men vad tänker du är ett perfekt frieri? Mall of Scandinavia, utanför Dressman. Nej, jag skojar. Inga andra människor. Nej, eller hur? Inga jävla vittnen. Nej. Alltså problemet är, jag brukar kolla på så här, Proposal Gone Wrong. Ja. För att jag tycker det är jätteunderhållande. Och det är alltid att de står i så här Mall of Scandinavia-mode. Men vad tänkte man då? Och så är det så här ringer som press. Nej, men du, Och så, tänk om du får nej. Nej. Du kan ju inte veta att du får Nej, jag vet. Tvekar Men du? också Var så här- det någon tvekan i dig? Aldrig. Inte Nej, lite. men snälla. Ja, nej, fan. Vi har väl fan barn. Men vadå, lyssna. Vad tänker du där när man går på Mall of Scandinavia? Alltså vad tänker man om man går ner Jag på knä har där? varit lite i Sluta. Mall of Scandinavia på senaste. Alltså det är den sjukaste platsen på jorden. Ja, men vill du fria där? Nej, du kan. Jag trodde du ville prata om Mall of Scandinavia överlag. Nej, jag älskar Mall of Scandinavia. Jag älskar. Det är ju ruschigt där. Ja. Alltså folk som rycker igen och så. Jag var där Alltså du är häromdagen. så jävla känd. Nej, men jag behövde gå och köpa en iPad för att rita kläder till farfar. Ja. Så jag bara, det finns bara i mos. Jag bara, okej, det är lördag typ innan jul det här. Så jag bara, Ja, då ska man inte åka dit. jag åker dit, det är typ fullt i P-huset, så mycket folk. Ja. Och så går jag in, du vet, vart jag än tittar så är det intryck. Det är en snubbe, han är utklädd till en Pokémon. Det är någon som, alltså det är kaos. Du vet, jag var så här, och sen, Ja, du blir så här övertrött sen på kvällen för du överstimulerar som en bebis. men också det folk som det pratar med en, om man är känd och går på stan och folk är så Anis. Där så är det så här, de är så här catcall. Ja. De bara Anis. Nej, det är så. Det är som en snygg tjej. Vad gör du då? Jag bara äsch. Nej, men jag går luva på bestämda steg. Får jag fråga dig en grej? Ja. En rakt av nu. Nu ställer jag frågan rakt av. Ja, berätta. Varför tycker folk att du är dryg? Jag är inte dryg. Nej, jag fattar Tycker du inte. jag är dryg? Nej! Vem tycker jag är dryg? Är Vet det någon du som vad känner mig så tycker jag att jag är Nej, dryg? men lyssna. Det är ju många som säger att du är dryg. Vem har sagt det? Kommer du ihåg att jag backade dig Ja! i podden? Det gjorde du min fucking broder. Ja. Men det är för att du För känner ju mig. Men vet du vad som också är? Jag tror inte att folk kan ta våra personligheter. Nej, vi är jättejobbiga. Ja. Om en person som inte känner mig säger att jag är otrevlig, eller en person som jag har träffat i förbifarten någon gång, säger så här, du känner inte mig. Hade Nej. däremot någon av mina kollegor, Men vad fan, vad någon av mina menar kompisar du? sagt att jag är det. Men vadå, hade inte du Då- blivit lite offended? Att ändå säga, men vad går ni på ens? Nej, men jag hade blivit irriterad av så här, varför pratar du om mig? Ja. Eller så här, Ja. eller du vet, okej, men du känner ju inte mig. Vad menar du? Men om någon som känner mig hade sagt det, då hade jag hade inte blivit arg. Nej. Jag hade bara, okej, då måste jag rannsaka mig själv och bara, okej, vad har jag gjort? Ja. För om en person som har rätt och säger att jag är otrevlig, då hade jag brytt mig. Men om en person som jag inte känner säger det, hur ska jag... Nej, jag vet. Det Nej, finns inte att fuck gå off. på. Fuck off. Men jag uppskattar jättemycket att vet. du hade min rygg. Men det har väl du med om det behövs? Alla dagar i veckan. Ja, alla dagar i veckan. Har vi ens sagt att nu kör vi? Nej, det har vi inte. Nej. Hej och välkommen tillbaka Vad gillar ni till- för fika? Undrar Kristoffer Men gud, vad han Sans. håller på. Ja, han är jättejobbig. Men gud, han är verkligen så nervös. Nej, men vad gillar ni för fika? Här vill han bara bjuda på fika. Jag gillar ju så här chokladboll, kladdkaka. Absolut, alltså köper han en vetelängd så går jag hem. Köp vad som helst. Nej, det är Helst inte vad som vetelängd. är. Köp vad som helst. Nu säger jag, vet du vad? Vi säger köp vad som helst, får vi se vad han själv Ja, väljer. men snälla, skrev du exakt så? Jag ska köpa vad som helst. Men sa du nyss också att jag gillar chokladbollar? Nej, jag sa ingenting. Bra, jättebra. Nu är det upp till bevis. Ja. Blir det bra Bea så tar vi honom på dejt. Ska ni båda ta honom? Nej, men Bea. Ja. Jag tänkte ju... Ska vi säga hej? Ja, just det. Hej och välkomna till en ny video med mig och min... Din fucking bror. Ja, min fucking broder. Hej, jag heter Anis Don Demina. Idag ska Vet du vad du och jag är? Nej. Vi är duon ingen bad om. Ja, verkligen. Det är verkligen så. Ja, men vi är väldigt... Gud, det är du och som alla känner så här, snälla, det räcker. Men vi gör också så här, vi gör ju 1-2 gånger per år. Ja. Men det är liksom, det är bra. Ja. Jag får också, när du är med på min kanal, då är alla jätteglada. Ja, de bara, ni är samma. de bästa, så Samma. det är så jävla roligt. Ja, samma. Ja. Men det är för att vi är 2 idioter. Ja, är det så kanske att vi är idioter? Vi har ju konstaterat att vi är ganska lika som personer. Ja. Om de bara visste hur dialogerna gick när kamerorna inte var på.
Där 99% av materialet inte går att sända. Ja, exakt. Men det är det riktiga materialet. Vi har tänkt kanske reagera på lite opopulära åsikter. Ja. Vi får se hur spicy de här är. Ja. Men vi börjar. Många relationer är egentligen bara två människor som är rädda för att börja om. Va? Ja, jag fattar vad de menar. Ja, jag vet inte om det är en opopulär, det kanske är en opopulär åsikt, men jag kan tänka mig att det är så att många människor som har varit i relation länge, alltså folk som varit ihop i så här 15 år. Ja. Det är lättare att vara i en relation som man inte älskar. Ja, för man är så här, pallat att tag i det. Ska du Vi har nog börja, med problem. tänk dig, hur länge har du och din kille varit ihop? Snart 4 år. Ja, det är inte så länge. Tänk dig när ni har varit ihop i 15 år, alltså om 11 år. Ja, men då öppnar man inte ens dörren. Nej, Alltså, nej, men inte till honom eller problem. Men jag tänker då att så här, tanken av att så här, att börja om, så gå på dejt. Nej. Ska du ladda ner Nej. dejt? Alltså Nej. jag kan också tänka så här. Alltså när jag är i relation och när jag träffar mina polare som är singlar, jag bara såhär, fuck vad jag inte hade velat vara singlar. Nej, jag vet. Det låter alltså vidrigt. Vet du, alltså bara mellan oss så här, så kan jag känna ibland bara, aj, jag vill inte vara singel. Nej. Jag tycker också det blir svårare och svårare att vara singel, märker jag. Alltså det går inte att, nej, men det går inte att träffa folk längre. Nej. Alltså folk vill bara ha det här perfekta hela tiden som inte finns. Ja, Förstår du? Ja, men det finns ju inte. Nej, och så gillar ju inte jag att dejta via appar. Nej, det är inte... Man vill ju träffas naturligt. Ja. Lite som vi har gjort. Alltså inte vi, men med din tjej och jag med min. Ja, hur Förstår du? Just det, du träffade din kille på F-Boy Island. Fuckboy Island. Den är riktigt sjuk. Ja, den är riktigt sjuk. Det var alltså naturligt sett. Alltså inte Fuckboy Island. Nej, jag Och vi ska. bara- Ja, Okej, lyssna. Ja. Folk säger att sex inte är viktigt tills de slutar få det. Det stämmer ju. vem har sagt att sex inte är viktigt? Jo, men många säger ju så här, men sex är inte så viktigt. Det är Den inte personen är dum i huvudet. Ja, den är dum i huvudet. Eller i en relation Nej, men vet du är vad? det Den viktigt. personen har inte så mycket sex. Det är som en person som är singel och ensam på alla Nej, hjärtans nej, dag. men den är ju en sån här tråkig relation som försöker intala sig, för han vill ju inte öppna dörren till Men problemet. det är som en person som är singel och inte har en dejt på alla hjärtans dag och som säger alla hjärtans dag är ändå överskattat. Ja. Jag vill inte ha en dejt. Man bara, fast det är det ju inte. Nej. Sex är, sen är det väl upp till var och en. Jag anser att sex är jätteviktigt i en relation. Det är ett sätt att visa kärlek på. Det heter ju att älska. Ja. Någonstans. Jag håller faktiskt och med. Också att så här, uttrycka, men också att det finns olika typer av sex också. Det finns ju att liksom make love och sen finns det ju att jappa sönder. Alltså det finns olika sex på olika syften. Och det är ju nice. Och de är viktiga. Ja. Alltså i en De är relation. väldigt viktiga. Alltså jag tycker också sex är viktigt, för det är det som gör att man inte bara är kompisar. Ja, annars är ni ju kussar. Ja, exakt. Vi går vidare. Ja. Att jobba på relationen betyder ofta att tolerera sånt man egentligen inte vill ha. Nej. Det beror ju på vad det är. Jag kan tänka mig också att så här, Eller för sig, vet du vad? Jo, lite så är det ju. vad gör din kille som du inte gillar? Nej, men till exempel, Vi ska jag hämta snusar kan ju samtidigt. störa ihjäl mig på att han är så jävla envis. Envis? Ja, Är inte skit. du envis? Jo, Jo. men han kan ju inte vara det också, för då blir det ju en krock. Ja, en måste vara envis. Ja. Men jag tänker man pick your battles. Ja. Det beror ju på vad det är också. Frågar du honom så tycker han nog att han lägger sig ganska ofta. Ja. Lägger du dig någonsin? Jo, men det vill han nog säga att jag gör. Vad tjafsar ni om? Vi kan ju verkligen tjafsa om ja, men så här små grejer. Som att till exempel, om jag säger till honom, du ska städa undan köket. Då tar han undan det han ser. Förstår du? Kastrullen, du vet det. Men det är fortfarande ris på diskbänken. Och det är ju fortfarande... Han torkar inte? Nej, han städar ju inte köket. Och då säger jag så här, då säger han, men enligt mig har jag städat köket. Ja. Och då är jag, nej men det finns ju bara ett sätt att städa köket på. Och det är ju på riktigt. Finns det något annat i liksom hushållet som han är bra på? Som han är bra på? Ja. Som han, nej. Nej. Alltså så här, Okej, sex blir sällan bättre av att man låtsas vara nöjd. Jättekonstigt. varför ska man låtsas vara Nej, nöjd? varför skulle man låtsas med det? Men vet du vad? Det är jätteviktigt tycker jag att man ska kommunicera sina behov. Ja, har du några problem med det? Nej, Säger du då till Daniela typ så här, det här gillar jag och det här det gillar behöver jag inte. Oj, Men, eller så här, det är liksom inte en grej. nej. Men det handlar om kommunikation. Men jag tycker inte att det behöver pratas om. Jag tycker snarare att säga, jag kommer visa i sängen vad jag tycker om och inte. Ja, men jag tycker också det är bra att säga att du gör det. Och sen efter pratar du om det. Och du var så här, vi gjorde den här grejen, det här var nice. Så här. Det tror jag folk inte gör. Nej, kanske Utan inte. de är så bara, det är jättebra här. Utan man ska prata. Kommunikation är fan allt. Att vara singel är mer ärligt än att vara halvnöjd i tvåsamhet. Att vara singel är väl alltid ärligt. För då har du inget val. Man har inget val. Alltså, det är som, jag träffade en snubbe en gång. Han bara, jag lever i celibat. Det var hans grej. Han hade gjort det till en del av sin personlighet. Istället för att bara säga att han aldrig får ligga. Alltså, jag bara, men du är ju inte det by choice. Vad menar Vad menar du? Det är typ enklare för honom att säga det. Ja, men det är hans liksom... Alltså, då är han oärlig. Men jag tänker att så här... Alltså, även om man är
singel mot sin vilja. Så det, återigen, du har inget val. I en relation har du ett val. Att vara där eller inte på något sätt. Okej. Är det verkligen så fel att vara otrogen så länge ens partner inte får reda på det? Ja! Nej, men snälla. Alltså otrohet är faktiskt det värsta jag vet. Ja, var inte det. Nej, det är ett svek. Vet du vem fattar? Det här förstår jag inte med otrohet. Om en person, Pelle, han är tillsammans med Johanna. Okej? Pelle Jag älskar med dina Johanna. exempel. Okej? Och så går Pelle ut på nattklubb. Och så träffar han Jeanette. Jeanette Och han vill skinka på Jeanette och Jeanette är sugen. Ja, okej. Ja. Varför ringer han inte Johanna och säger tjena? Du, jag insåg att jag vill ju skinka på Jeanette. Ja. Då Vet kanske du jag inte ska vara i relation. Nej, men han är för rädd för det slut. För han vill ju ha tryggheten och det här spicy. Men han kanske kan få tryggheten av någon annan. Av Jeanette då, tänker Ja, du? eller Ja, men Jeanette vill ju bara ligga. Ja, men om han då vill, då får han ju välja. Ja, jag vet. Alltså, Man får ju vara vuxen. Ja, Ja. men vuxna människor är också otrogna. Ja. Vilket är jättekonstigt. Jag vet. Jag har aldrig förstått den grejen. Jag har aldrig förstått det. Jag skulle aldrig kunna vara så här, det. vet du vad? Om man är otrogen, jag kan förstå om man är otrogen precis innan man gör slut. Alltså jag säger inte att det är Fast rimligare. det är verkligen att smutsa ner allt ni har, Ja, alltså allt ni har haft då. Det är absolut hjärndött. Det jag vill komma till är att en person som är otrogen över tid, alltså det är notoriskt. Ja, jag vet. Och sen fortfarande är tillsammans. Jag vet. Hur kan du inte bajsa på dig Nej, av jag stress? vet. Av stress, Jag hade en kompis som berättade för mig att han liksom hade en till relation. Alltså han hade två relationer. Jag tror han var gift typ. Och sen hade han en flickvän också. Ja. Alltså en kompis, vi hamnade på en middag liksom. Och han berättade att han var med en och sen den andra och så här. Och jag bara, hur är du inte livrädd när du är med din number one? Att number two inte ska få reda på att hon finns. Varje gång hennes telefon vibrerar, jag bara, då finns det en chans att sanningen kommer fram. Hur kan du leva i det? Ja, men då hade väl han bara nekat. Det är väl säkert så. Ja, då blånekar han. Det är som att vara brottsling och vara efterlyst. Och hela tiden veta att polisen kanske kommer. Jag vet. Snart. Det kan ju inte vara nice att leva i. Alltså fy fan, jag får vilken puls stress. av att tänka på det. Ja. Hade du velat, alltså grejen är, jag tänker dock så här. Vi säger att John har varit otrogen mot mig. Och så kommer han med slut. Det är onödigt för dig att veta. Ja. Gör slut med mig bara då. Gör slut. Jättetråkigt om jag får reda på det. Men jag hoppas du har skött det snyggt. Ja. Nej, vet du vad? Gör slut, säg ingenting. Säg jag måste för du kommer göra så att hela, liksom, jag kommer börja tvivla på hela vår relation. Exakt. Nej, säg inte. Säg det inte. Okej, om det är någon som kollar på det här som är otrogen mot sin partner, säg det till dem, men gör slut med dem. Ja. Och sen gå till Eller säg det till dem om du vet att de kan få reda på det. Ja. Då är det bättre att säga det. Och sanningen kommer alltid fram. Exakt. Så är det ju. Exakt. Nutella är överskattat. Ja. Alltså jag hatar Nutella. Jag minns inte sist jag åt Nutella. Och hade jag hamnat på en frukostbuffé där Nutella fanns hade jag inte tagit det. Nej, men varför? Det bara tilltalar mig inte. Men det är fejkchoklad. Det känns är som det att som är grejen. jag är inte 7. Nej. Alltså, Nej, men samtidigt, om jag hade liksom varit hemma. Ja. Du vet, man äter middag för några timmar sedan och man ligger och kollar på film. Och min partner hade kommit och bara, det här har gjort en Nutella-macka till oss. Och jag var lite hungrig. Då hade jag kanske bara, vad nice. Jag kan nog faktiskt inte tänka mig något äckligare. Alltså, du vet, att få den på en macka också dessutom. Det tycker jag känns jätteäckligt. Men vad ska du få det på då? Men en kaka typ. Alltså Nutella-kaka i så fall. Alltså Nutella för mig är ju, det är någon som också tar marmelad på mackan. För mig är det så här, du får inte blanda sött och salt. Eller till exempel, du får aldrig blanda frukt och choklad. Det är typ bland det äckligaste jag vet. Alltså jag får rysningar över hela min kropp. Alltså jag får rysningar över hela min kropp om jag tänker på att blanda en jordgubb i choklad. Fy fan vad äckligt. Men det är väl vanligt? Nej, men det är jätteäckligt. Jag skulle kunna blanda en jordgubb med vit choklad. Men inte med liksom vanlig choklad. Varför vit choklad? Det är ännu sötare. Nej, men det smakar inte choklad. Ja, jag fattar. Har du ätit det? Kex, brieost, marmelad? Nej, jag äter ju inte ost. Chark. Tycker inte Du det är gott. äter inte ost. Jo, smältost äter jag. Men Du är ju 7. jag är ju Du verkligen gillar nuggets. Jag älskar det. Vad äter dina barn? De älskar pannkakor, köttfärssås, alltså så standard. Ja, nuggets. Nuggets. Ja, hon älskar Happy Meal. Köper du liksom mycket halvfabrikat? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag lagar mycket mat. Ja, det är bra. Det är inte... Vet du vad? Jag köper jättemycket till mig. Men till barnen så lagar jag nästan jämt. Lagar du en sak till dig och sen något annat till barnen? Ofta lagar jag till barnen för de äter så tidig middag. Och sen brukar jag och John beställa mycket. Händer det att de liksom bajsar på sig när ni äter och sånt? Barnen? Ja. Nej. Nej. Alltså, vi är ju ändå i en ålder där hon säger så här, nu går jag på toa. Ja, kan de prata nu? Ja, givetvis. Hur gammal är hon? Hon är 2,5. Du pratar som att hon pratar flytande? Ja, det gör hon. Alltså konstant hela tiden?
hela... Ni kan prata så här. Ja, vi kanske inte pratar... Men hon är hjärnkirurg också eller? 2,5, då pratar man väl inte? Men man pratar visst. Vi kanske inte kan de svåraste orden, men vi pratar ju meningar med varandra. Ja. Det var någon som sa, jag kommer inte ihåg vem, som sa att det bästa man kan göra om ens barn vill laga mat, då är det så, ställ dem i köket och gå därifrån. Låt det börja brinna. Ja, men det hade jag kanske inte gjort. Nej. Jag hade absolut inte lämnat henne i köket. Men att de ska lära sig liksom, den hårda vägen. Ja, men vi kan ju vänta lite, hon är 2,5. Alltså snälla. Okej, vänta tills hon i alla fall är 8. Ja, nej. kanske. Du kommer hem en dag. Ivy är 18. Och mamma ska flytta hemifrån och bli strippa. Vad gör du? Du tänker att man inte ska vara den som dömer då, eller? Jag säger att man får göra vad man vill. Då hade jag sagt, nej, gör du absolut inte. Du flyttar ingenstans. Om hon är så här, jag flyttade hemifrån när jag var 15. Om hon är så här, vi flyttar hemifrån tidigt. Ja, men nej. Nej, när får hon flytta hemifrån? Ja, då är det väl 18 då. Kommer du curla ditt barn? Nej, det kommer jag inte. Är du hård? Ja, nej, jag är inte... Okej, Bea skrattar. John är stenhård. Jag curlar nog lite för mycket. Men till exempel när det kommer till att så här, hon får jobba ihop sina egna pengar och allting. Idag? Ja, men inte genom att vara strippa. Nu? Ja, exakt. Nu. Farfar och så pakillar. Nej, men lyssna. Alltså, hade hon kommit hem och sagt att hon skulle bli strippa, då hade jag... Jag hade sagt nej. Men hon sa att jag behöver pengar? Ja, det finns jättemånga sätt att skaffa pengar på, hade jag sagt. Ja, hon bara okej, OnlyFans. Ja, nej. Men vad hade du sagt? Jag hade sagt, nu ska vi åka till ett kloster. Du och jag. Du och jag. Och så ska jag lämna dig där ett tag. 2-3 years Dagestan and forget. Hade jag gjort. Ja, men sen då om hon är 25 och hon jobbar som strippa, vad alltså ska i du säga? slutet av dagen, jag tror också att man kan bara kontrollera så mycket. Jag vet. Alltså i slutet av dagen, om hon vill vara strippa, hon var strippa, fuck ska vi göra. När jag hoppade av skolan, tror du mina föräldrar hade de visste inte ens om det. Jag vet. Alltså du vet. Hoppade du av skolan? Ja. Hur gammal var du då? I mitten på 2:an, 17. Varför gjorde du det? Jag hoppade hem, jag hade flyttat hemifrån och jag blev delägare i företaget jag jobbade för. Och de var så här, du måste hoppa av skolan. Jag bara, say less. Du bara med glädje. Ja, vi hade bra betyg och så här. Min studievägledare sa till mig också, hon bara hoppa av. Sa hon det? Ja, hon bara, du har bra betyg. Alltså hon bara, det här är off the record, jag får inte säga det till dig, jag kommer göra det ändå. Vi hade bra relation. Hon bara, om du känner att du har koll på läget. Hon bara, det är inte som att du är skoltrött, vi hade bra betyg. Hon bara, det är inte som att du är skoltrött och ska liksom sitta och runka och spela tv-spel. Hon bara, du kan plugga upp dina betyg. Hon bara, kör dem. Jag visar också att mina lönespel... Har du ångrat det någon gång? Alla gånger. Nej. Har du ångrat det? Ja. Varför? För att det är inte, alltså jag hade inte dött av att gå klart. Nej. Jag kommer också ihåg när de sprang ut och gjorde ett flak och så här. Och jag bara, jag är helt utanför. Och att jag bara inte har utbildning. Det är en bra grej att ha. Det var en kille som var YouTuber, alltså han var ganska liten, alltså han var inte så känd. Som skulle hoppa av skolan för att satsa på YouTube. Då ringde jag honom, eller beskrev till honom. Jag bara, gör det inte. Nej. Jag bara, det var för att göra YouTube-videos. Jag bara, det kan du göra. Det kan du göra ändå liksom? Ja, det finns gott om tid för det. Jag bara, det här är en dum idé, men jag tror han gjorde det ändå. Nej. Och jag har inte hört om honom sedan dess, så det gick inte så bra. Men jag går klart skolan. Det hade jag kunnat göra om något, hade jag gjort om det. Ja. Jag stör mig på folk som är laktosintoleranta. Alltså varför Jo, jag håller med lite. Ja, jag med. Aha. Eller så här, jag är inte allergisk mot något. Nej, men det är också, du vet, en liten så här, gud nu kommer folk hata mig. Men det är lite så här på låtsas, du vet, för att det händer ju inte jättemycket. Alltså så här, om man är sjuk, om du dricker mjölk och bajsar på dig, då kan jag köpa det. Men när jag var liten... Jo, men ofta är det väl inte så, du får väl bara lite ont i magen och sen går det över. Jag har ingen aning. Men det får jag också varje dag. När jag var liten och gick i Jordbro Malmskolan, då fanns det inte laktosfritt, glutenintolerant. Nej. Det fanns inte, men det ska ju, alltså folk som äter glutenfritt, det ska ju vara bra. Men också, det räcker. Ja, det räcker nu. Alltså gör inte, vet du vad? Du får vara vad du vill, så länge du inte gör det till din personlighet. Ja. Förstår du vad jag menar? Och så länge du inte känner efter för mycket, tycker jag också. Ja. För då kommer du hitta fel. Ja. Så där kan jag vara ibland. Och då kommer du börja tänka att du har ont i magen. Ja, då kommer du få ont i magen. På tal om ont i magen, vad händer med fikat? Det är en väldigt bra fråga. Gud, nu går han land och rike för att hitta den bästa bullen till Bea. Vad blev det för fika, Charles? Har du rullat med eller? Ja, du ska vara med i bild här. Vad tror ni vad utstrålar jag? Vetelängd. Eller? Varför utstrålar Nej, jag tror att han har köpt wienerbröd eller bullar typ. Men ni får se. Är det något med saffran? Ja, det är klart. Det är juletider. Det här är väl bra? Det är klassiskt liksom. Ja, det här är... Vi kan visa. En riktig fika. Ja, han har ändå gått i fabrik också. Det gillar jag. Finns lussekatter där också?
Men gud vad trevligt, då tycker jag vi fika nu. Med det sagt så ska vi fika nu och tack för att ni har kollat och tack för att vi kör en video igen. Ja, köp biljetter till, då är vi igång live. Hallå, ja! Vad kul! Jag vet inte om det kommer finnas biljetter kvar när de ser det här. Nej, vi ses. Stockholm Waterfront 11 april. Toppen. Fafo kläder. Är det något mer du vill länka till? Gå in och lyssna på Swish, min låt. Och sen kan ni följa mig på mina sociala medier. Och vill ni swisha mig får ni gärna göra det. Toppen! Hej då!